Fransmännen vaknade idag upp till ett helt nytt politiskt landskap. Enligt opinionsundersökningar skulle Emmanuel Macron vinna över Marine Le Pen med drygt 61% mot hennes 39. Kampen om väljarna sker på alla plattformar. Ils sont tous sur les réseaux sociaux. Marine Le Pen, je crois à ma connaissance que ça marche pas vraiment très bien son action sur les réseaux sociaux. La chaîne YouTube du FN est pas très suivie, du moins on s'en moque plus qu'on ne l'apprécie, je crois. Här i Paris samlas forskare, för detta ministrar och experter för att studera den franska valdebatten som ofta sker i sociala medier där falska nyheter lätt sprids. Jag tror det är väldigt viktigt att man som kandidat tar upp att det här är sant. Och speciellt om du är kandidaten som har väljare som delar just som här fake news. Jag tror det är väldigt viktigt för dem att säga att nej, det där är inte sant. Jag är så speciellt under presidentvalet i USA, till exempel Donald Trump hade sagt nej, det där är inte sant, det där är inte... Att han skulle ha sagt något sånt, men gjorde inte det. Och jag tror samma sak med Le Pen här, att hon skulle säga nej, det där är inte sant. Men hon gör ju inte det för att då kanske hon inte får de väljarna. Par rapport aux réseaux sociaux, c'est vrai que... Vous savez, la France va très mal, hein, avec les attentats qu'il y a actuellement, vous savez ce qui s'est passé aux Champs-Élysées très récemment. C'est vrai que tout ça, c'est un poids qui pèse. Ça veut dire que ça peut aller en faveur du Front National. Och valutgången kan få konsekvenser globalt. On ne savait pas vraiment ce à quoi s'attendre, mais trois mois après l'arrivée de Donald Trump, nous sommes dans un nouvel agenda que les Européens doivent comprendre, un interventionnisme un petit peu différent de celui qui a marqué la précédente décennie, mais sur lequel l'Europe aura un impact sur l'Europe dans le sens qu'elle peut engager la crédibilité de l'Europe. Ska vi till Paris nu och Elisabeth Frérot som följt valet. Elisabeth, hur säkert är det att Emmanuel Macron vinner valet? Om det inte kommer någon skandal eller något terrordåd eller något annat väldigt oväntat, så kan vi nog räkna med att han blir president. Alla de andra partiledarna utom vänsterns Mélenchon har ju uppmanat sina väljare att stödja Macron för att blockera Le Pen. Och det är ju så, det brukar man göra. Det är ju så man har stoppat från National i flera andra val tidigare. Och som Ann-Katrin sa, opinionsundersökningarna säger ju att han kommer vinna med 60%. Mm. Hur kommer han agera nu då för att behålla det här försprånget och inte göra de här grodorna som du flaggar för? Ja, han måste ju hålla tungan rätt i munnen nu och vara presidentlik och inte låta sig provoceras av Marine Le Pen, som ju redan har börjat attackera honom väldigt hårt. Han måste också behålla engagemanget. Han måste behålla glöden i den här valkampanjen. Och för han behöver ju, för att vinna, att människor från andra partier går ut och röstar på honom för att blockera Le Pen, även om de kanske inte gillar honom i grunden. Det är han helt beroende av. Så att det värsta som kan hända Macron nu, det är att folk stannar hemma helt enkelt.